får ingen bra ordning på makan, för de får lyfta hela tiden, så vi måste göra en förändring av något slag. Ja, men det låter vettigt. Ja, men de har en känsla om att de måste lyfta det bort. Slags en myrig, så. Vad tycker ni själva? Jag tyckte det var bra när vi går ner på stilla. Det var en jättefin andra start. Tyckte jag låg på Lina. Jag hade nog kanske 20 kilo. Och en tyfta då var mitt andra kilo. Kan det vara en... Alltså inte att ni tog mig en sprint och så, men bara den skiftningen att du kan få ut mer läkning. Jag vet inte, du måste testa. Så vi kan testa att köra samma form som vi hade i 6-7. Och då vet vi det funkar. Ja, och kanske dela in med Lina inne i den. Ja, och få in Lina i den, det är inga konstigheter. Så har man ju fått den färdig. Det enda nackdelen är nu när vi kör mixen. Nu har vi en dambakändare. Vi kan inte stödja upp herrarna på ett sätt som att... Varför inte det? Kan, liksom. Det är klart ni kan. Det ser jättejämn höjd ut. Det ser inte ut som någon blir belastad. Våga ta den här, att ni får det dynamiska. Ja, men ni blir statiska. Alltså, ni behöver inte ta något ansvar. Alla har höjden. Våga ta... Eller hur? Lite följsam. Jag tror... Ja, men om alla... Jag tror inte det är för någon fara. Det ser jättebra ut från sidan. Alltså, det är jättefin rak linje. Alla klara håller också. Det är Anders Götta som gick i 6-7. Ja, han är nog den udda fågeln nu då. Ja, men Lina ska väl in någonstans mellan dig. Ja, det går väl bra att ha Anders, Lina, Roger och Johannes. Det blir jättebra. Och det är ju... Jag menar, om man tycker att man vill känna att man ska höra den här flötan. Gå bort till fisken. Där är det ju jättetack. Alltså, Kolen gick ju bort dit för att han trivdes med det. Han ville inte ha den här höjden, utan han ville kunna få trycket på händerna och kunna luta sig lite. Alltså det är en väldigt bra position om man känner att man blir lyftad.